Här ska jag visa en exempeltext från skrivgenren Framför din åsikt, C-kurs, SFI. Behålla eller sälja bilen. Det finns både fördelar och nackdelar med att behålla och sälja en bil som behöver repareras. En fördel med att behålla bilen är att du blir flexibel. En annan fördel är att det är lätt att storhandla. En nackdel är att det kostar mycket pengar att reparera den. En annan nackdel är att du blir latare och får sämre hälsa. Här ser du rubrik. Här ser du en inledning, första stycket. Här är andra stycket och där berättar jag om fördelar och nackdelar med första alternativet, att behålla bilen. Behålla bilen. Jag berättar om det första alternativet, att behålla bilen. En fördel med att sälja bilen är att du får en bättre ekonomi eftersom det är dyrt att äga en bil. En annan fördel är att du måste promenera eller cykla mera och då får du bättre hälsa. En nackdel är att du måste anpassa dig efter till exempel busstider. Jag tycker att du ska sälja bilen och göra något roligt för pengarna som du sparar. En cykelfantast. Här ser du tredje stycket i texten där jag berättar om fördelar och nackdelar med att sälja bilen. Alltså andra alternativet. Här ser du sista stycket och där berättar jag om min åsikt. En egen åsikt. Vad tycker jag? Då är det bra att börja med jag tycker att. Jag tycker att. Och här ser du avslutningen. En signatur. En cykelfantast. En signatur. Om du inte vill skriva ditt namn så skriver du en signatur. En signatur. Nu är det din tur att skriva en text där du framför din åsikt. Lycka till!